Den här matchen, ny ordinarie domare i Allsvenskan inför i år, och vi är igång! Elfsborg gult, Norrköping. Hedlund. Ja, finns en Eli. Här kommer Michael Beidou, 1-0 för Elfsborg! Mistratti sätter en fint på djupet, och här kommer Carl Björk nu. Ibrahim Bari kommer in helt fel, och här kommer ett kort från domaren som är rött. Det är rött. Kortet är rött. 16 minuter spelat. Ibrahim utvisad. Momma också. Kalli med vänster. Vito Hammershöj Mistratti med höger. Det blir Hammershöj Mistratti, och Isak Pettersson får gripa in. 30 år och är åter i Allsvenskan. Vi är igång med den andra halvleken. Där Moberg Karlsson skickar iväg den här! Och undrar hur mycket koll Isak Pettersson hade på den. Och den hittar sig fram till Björk, och nu är rekryterat! Carl Björk gör 1-1! Bortre delen. Det blir ju såna... Oj, ja, vi ska se vad den här är. Från Mitta Nilsson. Och här kommer Moberg Karlsson. Pettersson tvekar! Och Moberg Karlsson slår in 2-1 för Norrköping! Sen är det. Håll med. Ja, Kassem, och chansen kommer för Hult. Sen är det med nytt inspel. Oma provar skott! Oj. Och i mål! Det är 2-2! Så, pizza mot Holmén. Ja, det är bra gjort utav Pritza, får den där till Sigurd Geirsson som gör vad då? Ja, lite för lamt avslut. Här kommer Niklas Hult, och här kommer Johan Larsson! Watson nickar bort på mållinjen. Oma försöker igen. Och här är det 4-3 här. Och här kommer Carl Björk, och han avslutar! Och det är inget dåligt avslut. Kommer egentligen inte förbi, men vinner ju tillbaka bollen här, Cassini. Och den där små netta. Innan avslutet. 90 minuter, hur mycket? Tog sats på ett liknande sätt innan han slog in kvitteringen, och nu är den här drabbningen över. Det slutar 2-2, Hiljemark. Liljemark, efter 2-2 mot IFK Norrköping här på Borås Arena, vad har du för kommentarer om matchen? Besvikelse. Jag tror alla som var här idag och som såg matchen både här och på tv hade väl troligtvis samma känsla som oss, att vi var närmare att ta 3 poäng än vad Norrköping kanske var. Så jag är väldigt stolt över spelarna och deras prestation och sättet de hanterar hela situationen, men också precis som de är där inne, besvikelse att vi inte vill lyckas ta 3 poäng i slutet. Tidig ledning och sedan ett rött kort på Bohari. Vad tar sig igenom detta? Nej, men jag tycker vi startar matchen extremt bra. Vi är väldigt effektiva i vårt spel, skapar en hel del fasta situationer och kommer till en hel del avslut. Och sen så får de en situation som vi inte hanterar helt klockrent defensivt. Det kommer en boll genom våra linjer och sen så kommer en glidtackling som genererar ett rött kort. Vilket är givetvis både irriterande och tråkigt. Det påverkar ju självklart matchbilden, och sen så får vi justera lite under första halvlek för att fortfarande behålla en 1-0 ledning. Sen gör de 2 mål som kommer från lite slumpartade situationer som jag kanske tycker vi borde kunna undvika, men det är en läropeng det också. Och sen så efter det så förändras ju matchbilden och vi trycker på extremt hårt. Vi gör 2-2 och sen så har vi väl en 3-4 lägen efter det på mållinjen mer eller mindre, så att det är som det. Vad säger du om laget att komma tillbaka i ett sånt läge när man ligger under 2-2 till slut?
starkt. Det tyder också på vilken typ av grupp det är. Men när vi har gjort det innan, då har vi försvarat hem en ledning. Nu måste vi vända en match med ett rött kort på egen bänk. Så att, jag är väldigt, väldigt imponerad och stolt över hur de hanterar det. Så att, det tyder på stark moral. Tack.